God morgon, god morgon. Vi är tillbaka från semestrarna. Jag är så otroligt sugen på att komma tillbaka i rutiner, börja äta ordentligt, sova ordentligt och träna ordentligt och sen börja jobba. Vi har fantastiska semestrar, men det känns som att det räcker nu. Jag är sjukt taggad på att få lite var igen. Så att vi har precis vaknat, jag ser inte klok ut i håret. Vi ska gå och träna om 20 minuter tillsammans med Boris. Och jag ska göra lite frukost snabbt, så att ni får hänga på det. God morgon. Medan Andreas fixar frukost, då ska jag och lille hen. Hej! Ska vi åka? Vi ska gå ut och kissa bajsa. Hon är inte pigg idag, inte Bobo heller. Bobo, ska vi gå ut? Kissa bajsa? Han är så trött. Bobo. Så båda lika motvilligt gick upp i morse. Så är det. Ska göra en smoothie. Och till den så börjar vi med att ha i lite kvarg. Det blir en ganska enkel frukost för att vi har försovit oss lite grann. Vanlig kvargyoghurt med lite smak. Och sen så ska jag hälla i lite frysta hallon och blåbär. Vanlig mjölk i också. Sen så kör vi lite proteinpulver. Och sen för att vi precis ska träna så häller vi också i lite kreatin för att boosta muskeluppbyggnaden. Och sen innan träning så kör vi också med lite EAA. Så nu är det dags att åka och träna. Vi har en leverans av faktiskt en ny TV och en supergrym projektor som är på G. Så Britt var tvungen att vara hemma och ta emot den, så att jag åker och träna själv. Så att, vi ses på gymmet helt enkelt. Hur går det? Får du till det? Han tippar allt precis. Men det är ingen fara. Vi hoppas att den inte är trasig. Jag ringer dem om det har gått sönder. Vi hoppas på det bästa bara. Det blir bra. Lite trasig där. Oops. De ska väl klara lite fall. Ja hörni. Får vi se. Malte spruttar. Med min vanliga tur. Ska jag hjälpa dig med något mer här så det inte går åt helvete. Går det bra? Ja, det är stora grejer du pysslar med. Ja men det där är en bättre lösning. Mycket bättre. Det är en liten hund här. Men det är ingen fara, han är jättesnäll. Du gillar hundar. Ska vi se. Han blir jätteglad. Nej, nu ska jag hjälpa till. I was knocked down, heard the countdown through the haze in the face of defeat, yeah. Okej, så. Nu är jag också tillbaka ifrån hemleveransen. Jag hoppas att det gick bra med TV:n. Hur går det för dig? Status. Va? Jag har kört korrektion på magen. Ja, men det är bra. För en gång skulle få Andreas ta i lite. Han är skitglad för det. Ska se om jag också kan klara av det här. Kommentarer. Du som vill spy så träningspassa. Jag heter svett i hela ögonen. Jag ser ingen här. Vad är det du gör? Hur snabbt då? Springer på tåg. Skulle det där var jobbigt. En timme cardio och mage. Avslutas med 3 km löpning. Ja. Skitbra. Det där var en pers. Persiska. Alltså, det är skönt. Alltså, jag älskar när man tar ut sånt här. Ja. Det är det du vill. Jag vill det. Ja, verkligen. Nu har du gjort det. Hörrni, nu ska vi gå och köpa stativ till TV:n. Vi ska montera TV:n. Och sen ska jag gå ner och köra en powerwalk. Alltså, det var ju tur att vi inte tog en 85-tum. Vi hade på plats. Jättesrutt idag, men det är nog för att jag tränade hårt, glömde dricka jättemycket vatten. Och sen var på massage en timme. Vad sa massören? Hon sa massa saker, men hon här, hade någon form av lite så här övernaturliga grejer samtidigt som man blev baserad. Det var väldigt bra massage, jag har ju jätteont på många ställen. Men så pratade hon lite om vad som skulle hända i framtiden och kunde se saker som har hänt. Och
Ja, men det var intressant. Lite oväntat när man går till massör. Ja, verkligen. Verkligen. Var det något bra som skulle hända eller allt? Ja, men det var mycket bra, tycker jag. Väldigt mycket spännande. Det kommer hända mycket saker då. Nu äter vi. Jag är jättehungrig. Innan jag blir på låten här. Ja? Ja, jag vet. Okej, nu vi käkar middag och nu är det dags för ett träningspass. Häng med. Ja, nu blev det... Förlåt. Det var länge sedan jag satt och bara pratade väldigt öppen... Ser man öppenhjärtligt? Eller att man bara pratar med en kamera egentligen. Men anledningen till att det inte har varit uppdatering på ja, en, två veckor kanske. Är på grund av att jag har varit rejält sänkt faktiskt. Och det handlar nog mycket om dels i och med att jag kämpar väldigt mycket med min bipolära diagnos. Och för er som inte vet vad bipolär sjukdom är så är det när man är dels manodepressiv. Och det menar med att man har... maniska perioder där man är väldigt glad, allt går på räls, det bara dit, dit. Så har man de depressiva perioderna när man går in i ett totalt mörker. Och det spelar liksom ingen roll att jag har haft världens bästa sommar, att man har dagen innan då det tränat, hållit igång det sociala livet, jobbat med någonting man tycker är väldigt kul. Så är det som att man vaknar på morgonen och hela ens värld är bara... som att någon har kastat in en handgranat och gått därifrån. Så ska man städa upp det här själv. Och det sjuka att jag brukar inte ta fram kameran när det blir så här. Men jag tänkte att i och med att vi dels måste kunna publicera den här YouTube-videon. Och också, både för mig men också kanske för er. Viktigt att kunna visa upp hur livet är från andra sidan också. För det här är verkligen en sån dag där jag... där inne har bara dragit för alla gardiner. Och bara så här, det är bättre att jag är själv med de här känslorna och tankarna. Än att jag ska behöva dela det här med hela världen. För att jag är inte... Jag är väldigt instängd i mig själv. Och jag tycker på något sätt att det är... allt är väldigt mörkt liksom. Jag ser liksom... det är ett väldigt stort självhat. Där jag liksom sparkar väldigt mycket på mig själv. Och jag tror att jag har extremt mycket prestationsångest i det livet jag har valt och det yrket jag har valt också. Och på samma sätt så inser jag att när jag kommer tillbaka från det här så kommer jag vara dubbelt så stark som jag var förra gången jag var här. Och också så här att på något sätt så här att det här är någonting som sker en gång i månaden, några dagar, oftast en vecka ungefär. Ibland är det mindre, ibland är det mer. Den här veckan blev det mer. Alltså det blev liksom som en hel dimma från måndag till fredag. Men jag tycker bara det är så viktigt att liksom kunna visa livet ifrån alla sidor. Idag är en sån dag som är en riktig jävla pissdag. Och jag helst av allt skulle jag bara vilja gå och lägga mig. Vilket jag kommer göra direkt efter att jag har spelat in den här videon. Men bara så att ni förstår vad som händer. Och att jag också kan få berätta. Det blir liksom som att hela min värld kastas omkull. Och så får jag börja om från noll igen. Och i och med att jag själv har prioriterat både hälsa och välmående. Och jag prioriterar träning och att... ja men liksom jag vet vad som får mig att må bra. Ändå är de här dagarna så jag orkar inte ens ta mig ner till ICA. Alltså det går inte. Det är för mycket att ta in alla intryck av människor man träffar runt om. Och... det är någonting som lite har urartat de senaste åren också. Att jag har haft, eller att jag liksom har utvecklat den här torgskräcken. Tycker att det är jobbigt att vara ute bland folk. Ibland går det hur bra som helst och ibland blir det bara som ett kors i hjärnan. Hur som helst, jag hoppas bara ni förstår varför det har varit lite segt med uppladdningen här på YouTube. Och den här hösten har jag faktiskt tänkt att vi ska fokusera mycket på hälsa, välmående och att... komma ner i varv och känna att liksom även när man är väldigt kalm och lugn så kan även det vara en skön del av livet. Allt behöver inte gå i 180 km i timmen. Vilket jag oftast vill och på något sätt
Jag tror att när man lever med den här pulsen så är det på något sätt, det är det som blir det naturliga till slut. Men jag tänkte att den här hösten ska försöka ändra på det. Försöka gå upp lite tidigare, jobba normala arbetstider. Försöka att inte gå och lägga sig för sent på kvällen. Att hålla i det här med träningen och att också få in mindfulness. Innan jag spelade in det här så satte jag mig faktiskt och gjorde en 10 minuters meditation bara för att komma ner varv. För att för mig så är det väldigt stort att ens kunna ta fram kameran när det blir så här. Och jag hoppas ni förstår, för att även om man ofta i sociala medier lägger upp bilder och filmer där livet kanske är fantastiskt, så finns det en sida där livet inte är lika fantastiskt. Och i mitt fall så brukar det vara kanske en gång varannan månad, till och med en gång varje månad. Och all kärlek till Andreas som faktiskt finns där och stöttar mig, för det är fan inte lätt. Och jag vet många människor som har svårare bipolär sjukdom än vad jag har. Och det finns så många människor som har gjort så mycket sjuka grejer när man kommer in i de här perioderna. Men jag är väldigt glad att jag har mina vänner och min familj runt om mig som stöttar mig, för det gör det så extremt mycket lättare. Och sen också att kanske ni också har en förståelse för varför. För det blir så här. Ni får gärna kommentera här nedan, för att jag älskar att hålla en diskussion med er. Och berätta gärna om hur ni mår. Hur mår ni? Alltså på riktigt, med handen på hjärtat. Hur mår du? Så kanske man också kan stötta varandra. Det är det som är det fina med nätet. Det var ju också på något sätt därför jag började med det här en gång i tiden. För att jag sökte mig till en annan värld. I och med att jag inte hade det så jäkla kul i livet. Vänner och så just där och då. Och då sökte man sig till någonting helt annat. Och då blev det cybervärlden. Och cybervärlden har ju varit en del av mitt liv sedan jag var 16 år gammal typ. Tidigare till och med, tror jag. Hur som helst, jag vill bara säga stort tack för att ni både följer mig, att ni följer mig och Andreas på vår YouTube-kanal. Och att ni liksom är med i både ur och skur, minst sagt så att säga. Och självklart så hoppas jag att vi kommer tillbaka med en video igen nästa vecka. Nu ska jag försöka bara få den här helgen att bara bli så lugn som möjligt. Kanske åka lite båt, umgås med dem man tycker om. Och att bara försöka hitta det här lugnet som jag vill ha i mitt liv. Så gärna. Det är som det är. Nu tänkte jag gå och lägga mig. Men hörni, tack snälla för att ni har kollat på den här videon. Och all respekt till alla er där ute som kämpar med psykisk ohälsa. Var rädda om er allihopa. Så ses vi i nästa video. Och precis som jag sa, den här hösten ska vi fokusera på att älska oss själva och att kanske till och med komma ner lite varv. Det hade varit härligt. Det är lätt att komma ner varv när man bor mitt i Sveten. Ja, man får garva lite åt det också. Ta hand om er allihopa och tack snälla för att ni följer oss på YouTube, så vi hörs nästa vecka. Nu ska jag gå och lägga mig. Ha det bra, hejdå!